Så, en ny uppdatering på spelet. Inte till den bästa precis. Några saker var bra. Katakomberna är, förlåt, men käpprätt åt helvete. Nya uppgraderingen på katakomberna. Hur långt du än var, om du var på våning 60 eller 100, så kommer du få börja om från första våningen. Alla pengar är tagna. Ja, och du som höll på att speed up med skapelsen innan. Du kunde komma in i katakomben, men nästa gång kan ju fetglömma att du får någonting för det. För det var många som inte fick det, bland annat jag. Speedade min skapelse som en idiot igår kväll. För jag skulle komma vidare i våningarna. När jag vaknar på morgonen så får man börja från ettan. Way. Ja, nej. Riktigt dåligt gjort faktiskt. Och ingenting. Verkar inte som att någon visste det heller. Att det skulle bli så. Men annars. Var några saker som var riktigt schysst. Vi har en hjälpare här. Ska ni kika in sen när ni uppdaterar igen. Rätt grym faktiskt. Nej, fy skäms. Dance of Glory. Var ingen bra uppdatering av katakomberna. Nej, tummen ner.